Hej David, jag har missat bussen. Ni får öppna butiken utan mig. Det kommer ni klara galant. Okej. Förresten, har vår nya juicepress kommit? Ja, den är här. Ja, vad bra. När kommer du hit då? Nästa buss går om 10 minuter. Åh, herregud, oj, oj, oj. Vi ses snart, hörni. Nej, men vad är det här? Välkommen till vår butik. Kan vi hjälpa dig med något? Ja, jag skulle vilja framföra ett klagomål. Var är er chef, han med mustaschen? Han är försenad. Han har missat bussen. Men vi kanske kan hjälpa dig. Nej. Jag vill prata med chefen och endast chefen. Annars måste jag trycka på den röda knappen.